Nej, det er på meningen, altså. Jeg har det jo selv. Så var jo genan, så var en gang 60, og så var en gang 60, for det var i Boska. Ja. Men jeg slumpa en annan till vänster. Vad ska du hålla på med? Flyg med telefon! Ska de här flyga nu? Ja, det är samma sak. Ja, det är sist värt då.